Välkomna till podden Gröning och Blomgren utanför. Ja, och jag ska säga hjärtligt, hjärtligt välkommen till dagens gäst, Christian Sandström. Du är företagsekonom och biträdande professor i Jönköping. Ja, hej Lotta, hej Jan, det stämmer. Ja, och vi ska prata lite gröna bubblor här idag, tänkte jag säga. Men om jag säger så här till dig som en inledande fråga eller ett inledande konstaterande, att Axel Oxenstierna sa på sin tid att Norrland är Sveriges Kongo. Vad säger du då? Nej, det var Indien. Nej. Jo, det var Indien. I Sverige har vi... Ja, Sveriges Indien. Förlåt, ja, det var det. Ja. Skärp dig, Lotta. Du är historiker. Det här ska du kunna. Ja, det, absolut. Men jag ser, ja, vad säger du om det? Norrland är Sveriges Indien. Jag brukar säga att det är Sveriges Kongo. Så att det är väl därför jag blandar ihop det. Jag tycker jag är viktig också. Oj, Sveriges Indien. Det får mig helt osökt att tänka på... Jag går tillbaka till en av mina absoluta favobubblor. Etanolbubblan i Örnsköldsvik en bit in på 00-talet. Och då fanns det ju en del personer som sa saker. De kanske ångrar i efterhand, men det var ju någon som sa där att Norrland, det var ju framtidens... Arabemiraten, va? Därför att om olja var det stora förr då som bränsle, så är ju etanolen ifrån skogen det nu. Och ja, vad hände med det sen? Det blev en utdragen härva av nedskrivningar, skulder, misslyckanden, teknik som inte fungerade och att man alltjämt får bidrag. Ja, det är väl nästan det mest anmärkningsvärda. Och Maud Olofsson och Centerpartiet är väldigt involverade. De är väldigt involverade i etanolbubblan i Örnsköldsvik. Det går ner på personnivå på ett sätt som är nästan stötande även för mig. Så Maud Olofsson, hon köper ju sin etanolford av Per Karstedt som sedermera blir... Sekabs vd i denna etanolhärva då, det här kommunala bolaget Sekab som drar på sig miljardskulder i dessa små kommuner i Norrland som har allt annat än en ekonomi som klarar av den här sortens risktaganden. Så att de känner varandra långt tillbaka här, och sen är det ju flera andra här i centern runt Örnsköldsvik då. Du har Anders Källström som varit VD då för LRF fram till 2019, vars son Emil Källström kanske är bekant för vissa. Han satt ju sen i riksdagen för Centerpartiet och var på väg och kanske var tilltänkt som Annie Lööfs efterträdare. Men han fick ju det här VD-jobbet på Sekab istället, detta centerföretag. Så ja, det är mycket centerpartister i etanolbubblan. Det är mycket centerpartister runt... delar av den också, andra delar, men vi kan återkomma till det. Men det märkliga är väl att de fortfarande får bidrag. Och när Emil Källström tog det här jobbet så framställdes ju företaget som otroligt intressant, nydanande och framgångsrikt. Ja, det där med mannaminnet och hur långt det egentligen är, det kan man verkligen ställa sig frågande till. Och apropå Norrland, nu har ju... Somliga har ju talat om Norrland nu som mer av ett Klondike. För mig känns Norrland i dagsläget nästan som ett litet Norge. Det är naturresursen, är bidrag och billig el. Och det driver sedan en massiv boom av investeringar i allt ifrån vätgas till vätgasbaserat stål till vindkraft med mera. Och det bara forsar in miljarder som väldigt ofta är uppbackade av skattebetalare i andra länder. Och då blir det lite en Norge-ekonomi över det hela. Det blir uppskruvade löner på ett sätt så att vanlig verksamhet får svårt att konkurrera och att annat trängs undan.
Nu tänker jag gå in och försöka strukturera upp det här trevliga samtalet lite grann. Till att börja med ska jag berätta för dig att definitionen på ett mannaminne, det är tiden mellan två snöfall i Stockholmstrakten. Men för det andra, i händelse att vi har lyssnare som är lite yngre än oss gamla gagghökar, jag tror det skulle vara bra om du faktiskt berättade hela historien kring etanolen, hur den kom på banan, när den pikade och hur den föll, uppgång och fall, ungefär som romarriket. Bara lite snabbt så där så att vi vet vad vi pratar om. Ja, jag trodde aldrig du skulle fråga, som det heter. Etanolbubblan, vi får börja med att komma ihåg att etanolen har kommit och gått under egentligen hela 1900-talet. Varit knuten till Centerpartiet ganska mycket, men även Socialdemokraterna. Och när det varit oljekris 70-talet, då pratar man om både etanol och vätgas faktiskt som lösningar. Men det fick aldrig riktigt fäste ordentligt. Sen så kom Göran Persson och skulle lansera sitt gröna folkhem sent 90-tal. Och det här är ju en del av att han närmar sig också Centerpartiet. Vi kombinerar det med ett EU-direktiv 2003 som säger att vi ska upp i andel förnybart bränsle i bilarna. Först är det till 2005 och sen till 2010 och sen till 2020. Då var det väl upp till 10% man skulle till 2020 om jag inte missminner mig. Och det där blir ett direktiv som regeringen Persson skyndsamt börjar agera för att få fart på. Och i nästa läge så tillträder den borgerliga regeringen och då blir Maud Olofsson näringsminister och får det här på sitt bord. Och då, för att få fart på det här på allvar, då börjar ju ett gäng olika stöd och avdrag att injiceras i detta. Så att etanolbilar är egentligen försumbara under den här tiden, tidigt 00-tal. Det är även elbilar, båda är lika försumbara. Och då börjar man instifta olika avdrag, miljöbilspremier med mera, där konsumenter egentligen får betalt för, man får skatteavdrag för att köpa en etanolbil. Etanolbilarna är ju ofta dessutom sådana så att du kan köra dem på bensin och du kan köra dem på etanol. Så att det där börjar ju ta fart tillsammans med pumplagen som träder i kraft 2006. Pumplagen säger då att alla bensinmackar måste ha någon sorts förnybart bränsle. Och med undantag för elektricitet, vilket är en underbar formulering som kommer in när det här har varit ute på remiss. Så att man kan inte vara compliant med pumplagen genom att sätta upp laddstolpar. Det här är på forntiden, så laddstolpar var det som inte aktuellt. Ursäkta att jag bryter in här. Ja. Betyder det att den lagen i praktiken då slog ut elbilar 2006? Det som man nu satsar på bred front? Ja, det betyder att elbilen kvävs i sin linda under den här tiden, därför att laddinfrastrukturen byggs ju aldrig ut under den här tiden, utan mackarna, de får pröjsa kanske 400-500 000 vardera för att sätta upp E85 etanol som det förnybara bränslet. Hade de satt upp laddstolpar så hade de ändå behövt ta upp någonting annat, för det hade inte räknats som förnybart att ha bara elektricitet. Och det här är ju någonting som kommer in i pumplagen efter att det har varit ute hos ett antal särintressen på remiss. Så att så olyckligt kan det gå när politiker skyndar skyndsamt. Och de la ju ner väldigt mycket mackar också på landsbygden med den där lagen. Ja, under många år. Ja. De här åren då, 2006, 2008, så faller de ju av. Och det förstör ju landsbygden på många vis. Och konsoliderar branschen ytterligare. Det är det här man kallar mackdöden då. Det finns många andra orsaker till mackdöden, men det är klart att det här skälpte ju ytterligare, absolut. Christian, råkar du veta, jag menar, förut hade vi situationer, du hade en pump bensin och en pump diesel, och sen kommer kravet att här ska du ha ett förnybart också, och då blir det för dyrt att installera en tredje, och man kan inte plocka bort den av de befintliga, då lägger man hela macken istället. Det här gör ju att folk i glesbygd får ju lov att köra längre för att tanka. Har du sett någon utvärdering av klimateffekten utav den saken? Nej, det har jag inte. Det finns så mycket sådana här indirekta kostnader av den här politiken, så det är svårt att greppa allting. Det som händer här nu då, det är ju att det här växer ju lavinartat då, den här
gröna bubblan. Jag ska se här vad vi har för några roliga siffror på detta. Jo, från 2006 till 2007 ökades med 36%, 2008 66%. Men redan där så punkteras den, och det är ju delvis för att du börjar ändra i skatter och regelverk så att även andra bilar kan få skatteavdrag. Det gäller till exempel diesel då, de snåla dieselmodellerna, och där börjar botten gå ur på allvar. 2009 går etanolbilsförsäljningen ner 32%, 2010 går ner 11%, 2011 57%, 2012 går ner 61%. Det är som den gamla regeln inom finans, att hur mycket du än har förlorat så kan det alltid gå ner med 100%. Det kan alltid göra det från vilken nivå som helst. Så att det här fortsätter sen under 10-talet. En annan del är ju att motorerna går ju väldigt dåligt på etanol. De är inte gjorda för att klara E85. Så att då börjar ju många köra motorerna eller bilarna på bensin istället. Och då drar de ju mer än vanliga bensinbilar. Så att vi får mer utsläpp som en följd av det. Och vi får många motorer som går sönder. Vi får arga konsumenter. Biltillverkare och politiker som skyller på varandra i en aldrig sinande ström av ursäkter. Ja, nu måste jag som gammal professor få komma in och föreläsa lite också. För jag har konstaterat att hela den här idén med etanolbilar var ju feltänkt från början till slut. Etanol är okej, etanolbilar är någonting annat. Därför att jag har pratat med folk som begriper ekologi mycket bättre än jag, och de konstaterar att vi skulle kunna avdela en del åkermark på jorden utan att folk svälter ihjäl och utan att orsaka ekologisk katastrof och använda det till att göra bioetanol. Men gör vi det globalt på jorden, då skulle vi kunna blanda in, väldigt högt räknat, 10% etanol i all bensin på planeten jorden och få en viss klimatvinst på det då, tack så mycket. Men nu är det så att då behöver man ju inga särskilda etanolbilar, utan vilken vanlig bensindriven bil som helst kan man ju blanda in 10% etanol. Det är till och med så att när jag tankade igår på macken så står det då 95 oktan, och så sitter en liten vit lapp där står E10. Så det är alltså 10% etanol i bensinen, och den går faktiskt lite bättre då än på ren bensin. Så det här, att tvinga fram egna bilar och egna mackar och sånt där, hela den infrastrukturen, den var helt onödig om man bara hade räknat på baksidan av ett gammalt kuvert innan man började. Men det gör man inte i politikens värld alltid. Därför att nu gäller det att skynda, och det gäller att få igenom saker, och det gäller att nå de här EU-direktiven. Det gäller också att kunna visa upp att man är hållbar och att man gör saker. Och vad passar väl bättre då än att initiera sånt här, få igång lite fabriker, man kan klippa lite band, man kan tala om att vi gör vårt eget bränsle och så. För etanolbubblan då, det är ju dels är det etanolbilarna. Den andra delen i bubblan är ju produktion av etanol, och den har ju jag lärt mig mycket om sista tiden. Jag fascinerades länge av hela SECAB-historien, det vill säga att du skulle göra etanol ifrån skogsråvara, alltså cellulosa. Men ett lika spektakulärt haveri skulle jag säga är detta att man börjar göra det ur spannmål. Detta Lantmännen eller ett kontrollerade agroetanol som då finns i Norrköping. Det är en historia som jag ännu inte publicerat någonting om, men som är jätteintressant faktiskt. Ja, men då får du ett skop. Då kör loss här. Ja, men det tycker jag också. Och det vi ska komma ihåg, det är ju att Annie Lööf har ju drivit det här hela tiden. Det är ju det här hon driver fortfarande. Alltså nu avgår hon ju, men det har ju varit Centerns liksom miljögrej. Det är en viktig poäng du tar upp. Rickard Björneman, som jag skrivit ihop med och gjort en del av de här studierna, han visade att samtliga centerledare sen Thorbjörn Fälldin, även Karin Söder som bara satt något år, har skrivit motioner i riksdagen och argumenterat för stöd till etanolen. Så där ligger i Centerpartiet bondeförbundets DNA att göra detta. Och när man ser centerpartister posa med nu satsar vi på hållbarhet, miljö och tillväxt, biobränslen, då ska man komma ihåg det här. Så att det här är ju ett sånt, agroetanol är ett sånt exempel. Jag kan berätta det i grova drag här. Ja, gör det. Då gör jag det. Det var en gång en statsminister som hette Göran Persson. Han hade en vision om ett grönt folkhem.
på den vägen började. Och det är alltså LRF och Lantmännen, de initierar då det som heter Agroetanol AB i dialoger som jag förstår med politikerna 1997-98, och de säger att ja, vi kör bara igång det här om vi får stöd i form av skatterabatter på 200 miljoner om året. Så det skrivs in i budgetpropositionen och Persson går till EU till och med för att få det godkänt av kommissionen. Totalt får man alltså stöd på det här sättet på 1,5 miljarder kronor, vilket typ av skattedispenser över en längre tid. De här dispenserna, det var ju någonting som de fick i konkurrens med andra. Tanken var då att de som har pilotprojekt och är tekniskt nydanande, de skulle kunna få skatteavdrag för att göra verkligt radikala grejer. Det här är sent 90-tal, tidigt 00-tal. Då fick alltså, det var 15 företag som sökte pengar för detta. Det var ett företag som fick alla pengarna. Och det företaget började på A och slutade på groetanol. Agroetanol alltså. De fick alla pengarna här. För att göra det nydanande att producera etanol ur spannmål. Någon av er som har druckit Östgöta sädesbrännvin någon gång? Nej, inte jag. Har du? Du nej, pratar okay. Med en nykterist här. Va? Men jag känner till att man kan göra sponken utav potatis och diverse sädeslag och sådär. Mm. Nej, då är det på brännvin. Det är inte det mest tekniskt nydanande. Och i Svenska Dagbladet skriver man 2000 om detta. Personer de talar med säger att det är LRF som har lyckats lobba till sig det här. Så de lobbar till sig bidrag och stöd, och sen insatsvaran spannmål badar ju i stöd och subventioner och tullar och så, för det är ju jordbrukspolitik. När sen priset då på etanol och etanolinblandning går upp lite grann 2001, då kommer bolagets vd bli konfronterad av Aftonbladet gällande detta faktum. Och då svarar han så här: vi tjänar pengar för vi har tagit risken. Vi måste ha en avkastning på det 450 miljoner vi investerat. Självklart tjänar vi pengar på det här. Det är ingen välgörenhet vi bedriver. Nej, men what about de andra 1,5 miljarder som ni fick här och alla andra stöd? Kan man ju undra. Och så här är det ofta. Att det är privatiserade vinster och socialiserade förluster. Inte riktigt i det här fallet, för synden straffar sig själv, eller rättare sagt särintresset straffar sig självt. Man får tullar i nästa läge som träder i kraft 2006, och det är de som sätter fart på etanolproduktionen. Här fyrdubblar agroetanol sin produktion och det börjar poppa upp andra små etanolsatsningar på produktion runt om i landet. Och det är egentligen bara för att du har satt upp tullar mot omvärlden. Den brasilianska etanolen är mycket billigare. Och de är överlägsna i produktionsteknik och de använder sig av socker istället för spannmål. Så verksamheten den växer ju bakom tullmurar. Tullen blev startskottet för det inhemska projekten, står det i media. Och så var det verkligen. Det är ju bara det att redan något år senare börjar Fredrik Reinfeldt hamna i förhandlingar med president Lula i Brasilien om att ta bort de där tullarna. Och den där risken att tullarna försvinner, det hänger sedan som ett spöke över verksamheten under de kommande åren. Så det är det ena som är ett ständigt hot mot det. Sen har du prisfluktuationer på vetet som är insatsvaran och på etanolen. Vilket gör att det här är i själva verket väldigt riskabelt och man är inte särskilt lönsam. Omkring hälften av åren går man med förlust. Om vi adderar upp alla förlusterna agroetanol gör under de 20 åren fram till idag är det totalt 1,7 miljarder. Till slut faller tullen 2014 och då får man göra en nedskrivning på 900 miljoner kronor. På en anläggning som då har kostat 2 miljarder. Så att synden träffade sig själv i det här fallet. Och det finns en sensmoral i detta som jag tycker är jätteintressant. Och det är att när du går till politiker och får en massa bidrag, tullar, du får avdrag, du får allt av dem. Och så lyckas du ändå inte tjäna pengar. Det för mig är fascinerande.
Och jag tror att förklaringen finns i Lantmännen och de tre små grisarna. Ja, den där måste du ju utveckla. Nu, jag väntar med spänning. En konstpaus där. Jo, så här va. Den som bygger ett hus med uselt material får problem när vargen kommer. Och den som baserar sin affärsidé på en kombination av strafftullar, framtvingad efterfrågan, öronmärkta skatteavdrag med mera, får problem när politikens nyckfullhet inte behagas längre av den här satsningen. Några politiska vindpustar senare är huset bortblåst. Man kan tycka att det finns ju inget bättre än att vara allierad med en tidigare statsminister som Göran Persson, som är där och invigningstalar och säger åt regeringen att skärpa till sig och sådär. Men tittar vi på det, är det inte så? Särintresset träffar sig självt. Du nämnde Göran Persson, och här har vi ju Lotta då, som gammal sosse i studion. Dyker inte han upp på fler ställen också? Det Rickard sa efter att ha tittat en del på det här, han sa att vätgasen och biogasen och etanolen, det är ungefär som dåliga uppföljare på en dålig film. Det är ungefär samma rollfigurer. Det är bara att du ändrar lite grann på handlingen. Så att Göran Persson har en framträdande roll i etanolbubblan, var även Maud Olofsson. Sen går ju Göran Persson vidare till det här Svebio och Scandinavian Biogas. Så att han är ju instrumentell i biogasen. Nu är han ju ordförande i LKAB uppe i Norrland och väldigt engagerad i Hybrid tillsammans med flera andra tidigare topp socialdemokrater. Så visst är det så. Det är en liten, vad ska vi säga, en liten elit som gynnar sig själva på något sätt. Ja. Mm. Precis, det är min slutsats också. Ställer du fram stora syltburkar med gratis pengar och sen säger till företagen, kom hit och var innovativa, kom hit och satsa på grön omställning, kom hit och satsa på vätgas. Ja, då kommer det vara makt och politik som selekterar fram människor till de här burkarna och grytorna. Det betyder att det är dagens miljardärer, ex-toppolitiker, riskkapitalister, det är de som tjänar på det här. Du, när man tänker på det, jag tänker alltså bara koppla ner, alltså striden mellan Maud Olofsson och Göran Persson också, som var hela tiden, de var ju så osams jämt och tyckte inte om varann. Så det är en liten soppa det här. Ja, det är det. Det blir kletigt. Det är lite tyvärr, får man säga, oavsett partifärg. De hamnar i lite olika komplex av makt och att tjäna pengar på other people's money egentligen. Men det är väldigt problematiskt det hela. Och går vi tillbaka till etanolbubblan, så efteråt vill ju ingen kännas vid det här. Och alla låtsas som att de inte har haft något med det att göra. Men det är ju tydligt Hur många som har varit inne och stött det här och talat gott om det som, jag menar, Per Karstedt och Sekab, de gör ju olagliga saker i Örnsköldsviks kommun. Man får inte spendera kommunens pengar utomlands, och det gör de. De åker iväg på eskapader till Polen, till Ungern, till Mosambik, till Tanzania, till Ghana, till Brasilien, på ett sätt som man inte tror är sant i efterhand. Och det är återigen, det är bidragspengar som driver detta. Men låt oss höra här vad Anders Wijkman, Kristdemokraterna, sa i Örnsköldsviks Allehanda 2007. Det gör ett förbannat bra jobb där ute. Vi i Sverige bör vara med om att utveckla tekniken för framställning av biobränsle. Staten måste in och hjälpa Sekab. Jag ska tala med Maud Olofsson om det här. Han får då låta som att det är ungefär ett telefonsamtal bort, och sen har Sekab en miljard att leka med. Och ungefär så var det nog. Här har vi vd:n för Gröna Bilister, Mattias Goldman. Det är också ett namn som förekommer i alla de här sammanhangen. Idag görs den största delen av världens etanol på sockerbetor från Brasilien. I USA görs etanolen på majs. Och i Norrland är det därför bara naturligt att ni använder träd som är er stora tillgång. Men Örnsköldsviks Allehanda 2005.
ja, då kan ju jag lägga in nu då 2003, eftersom jag bor i Småland och sten är vår största tillgång, då kan ju vi göra etanol av sten då. Men vilken lysande idé. Ja, bara jag får lite bidrag. Ja, men det tror jag inte är något problem, hör du. Nej, tyvärr. Då kommer jag vara världsledande. För det säger de är alltid världsledande eller världsunika. Det är ett sånt där honnörsord. Söderhamns kommun har varit världsunika med sin biogassatsning. Godbygas i Göteborg var världsunika och världsledande med sin biogas. Och vi kan ju välja att ta det där på allvar och inte bara se det som storhetsvansinne och tänka att ja, en orsak till att du är världsledande är kanske att ingen annan har fått för sig att göra någonting så dumt. Och nu är vi världsledande. Nu ska vi bli världsbäst på fossilfritt stål. Varför inte? Ja, det är en bra vision, eller hur? Ja, ingen risk är för stor när någon annan betalar. Nej. Det är alltså just det här med de här stora visionerna. Alltså jag har sett dig också jämföra Stålverk 80 med hybris nu liksom i... Notera att Lotta sa hybris. Ja, jag kallar det för det. Kul som helst. Är det bra. En freudiansk rättsägning. Ja, nej, men det är det faktiskt. Ja. Ja, nej, men alltså det är liksom helt, alltså det är ju samma visioner, samma statliga pengar, samma miljarder som rullar och ändå så har man liksom alla är med på det här, EU är med på det här, men man har inte löst det absolut viktigaste vad elen ska komma ifrån. Nej, det är... Vad är det kejsaren ska ha på sig för något egentligen? Och när du tar hybrid, och det var ju så jag kom in i det här för, ja, det är inte mer än 2 år sedan. Men efter att ha blivit helt hänförd av etanolbubblan och sekab, härvan och allt det här. Så lämnade jag det lite och gick vidare och började, ja, man forskar vidare. Men det var en bekant som sa, du Christian, har du sett det här hybrid? Va? Vadå? Jo. Nu ska du föra. Så fick jag lite länkar och började läsa lite grann. Och det här, det var ju som att du tog Göran Persson och etanolen tidigt 00-tal. Och så bara bytte du ut mot Stefan Löfven och stål och vätgas. Det var precis samma tal nästan på ordet. Här har vi Stefan Löfven 2020. Ur arbetslöshet och klimathot kan snart gröna jobb med nollutsläpp växa. Här finns en chans till export av inte bara stål utan kol, utan också en världsunik teknik 2020 alltså. Och det blir ju vad politikerna nere i Bryssel också behöver kunna säga att de har framsteg med sin Green Deal på 1 000 miljarder euro. Säger van der Leyen då 2020. För 2 veckor sedan inleddes ett unikt pilotprojekt för fossilfri stålproduktion i Sverige. I projektet ersätter man kol med vätgas för produktion av rent stål. Det här visar vätgasens potential att ge industriföretagens nya miljövänliga möjligheter. Och vätgas, det är någonting som kommissionen då har bestämt är framtiden. Och därför har man delat ut 430 miljarder euro i gratis pengar över en 10-årsperiod till alla som håller på med vätgas får gå till den syltburken och sätta sig och mumsa. Så det är kungligheter, det är ministrar, det är tidigare politiker, det är EU-bidrag, det är offentligt styrda bolag som söker EU-bidragen och får pengar ifrån Energimyndigheten, det är photo opportunities, det är precis samma sak. Mm. Oh. Du Christian, du är ju forskare och forskare älskar ju att systematisera saker och ting. Kan du hitta några tydliga stråk som går igenom alla de här projekten på något vis? Ja, jag har ju börjat skriva en serie nu i Smedjan som heter Gröna bubblor. Och nu är den första här, den fick titeln En plåtko som kunde mjölkas på EU-bidrag. Det här handlar om Vafab i Mälardalen som jag inte berättat om här. Men jag började den här texten med att försöka beskriva händelseförloppet lite grann. Och ofta är det då att du har offentligt ägda bolag, kommunala eller statliga bolag, som sen kanske samverkar med något lärosäte eller någon privat aktör
kan vara etanol, biogas eller fossilfritt stål. Och man disponerar ju ytterst över skattemedel i det man gör. Och då är ju också insyn och governance är ganska undermålig ofta. Sen kammar man hem lite olika bidrag för att sätta igång och göra stora saker. Det hörs några få kritiska röster, men de avfärdas och de är så få i det tidiga läget. Och vem är emot gratis pengar? Och det är just det som är grejen. Ingen risk är för stor när det är någon annan som betalar. Man börjar ägna sig åt invigningar, får medial uppmärksamhet. Nu kommer attributen världsledande och världsunik. Och de kombineras med den retorik som alla vill höra. Återindustrialisering, gröna jobb och ibland även hägrande drömmar om export. Och här någonstans börjar den riktiga eufori-hybris-fasen. Och när då kommunala, regionala, nationella, EU-pengar, statliga bolagspengar, alla pengakranar vrids på samtidigt, så är det ingen som stannar upp och säger, va? Vad ska vi göra? Funkar det här överhuvudtaget? Är det en vettig idé att göra etanol ur cellulosa överhuvudtaget? Inget land har lyckats med det här någonsin. Sovjetunionen och Nazityskland är de länderna som har försökt med det här tidigare. Är det verkligen vettigt att lägga 1 miljard på det här, Maud Olofsson? Ja, tyckte Energimyndigheten och den regeringen. Och det blir så, för ingen ställer våra kritiska frågor förrän det är för sent. Nej, och inte media heller. Ja. Det finns ju ingen granskning. Nej, runt hybrid har det varit väldigt lite fram till nu. Lite började komma under förra året. Men det är också så att kritikerna, de löper hela tiden en risk att utsättas för både det ena och det andra. Mm. Om vi tar i Norrlands inland eller uppåt Kiruna, Luleå, Boden, då ska vi komma ihåg att det finns inte så många arbetsgivare. Du håller dig väl med LKAB. Är du en leverantör, är du en anställd, så du vill inte sticka ut hakan. Media har sällan en förmåga, tycker jag, att ställa de riktigt jobbiga frågorna och bita sig fast. Och som forskare, om man väljer att göra så här, så det finns många smädesord som blivit påklistrade genom åren. Jag börjar vänja mig. Klimatförnekare, käppar i hjulet har vi fått, Blomgren. Och nyliberal, marknadsfundamentalist, hatar statliga satsningar. Och, ja, lite sådär. Men som en följd av allt detta då, så det tas genvägar. Man ställer inte jobbiga frågor. Man rusar vidare för någon annan betalar. Och gradvis kommer verkligheten sen i kapp. Den kan komma i kapp på flera olika vis. Ett kan vara att other people's money helt enkelt tar slut. Det var det som verkar ha hänt med den British Volt i Storbritannien, batterifabriken som håller på att gå omkull. Det kan vara att oljepriset inte väljer att göra som man vill att det ska göra. Det kan vara att tekniken för att göra biogas ur grenar och kvistar inte fungerar. Välj en valfri kombination av det där. I nästa läge får vi en utdragen process om städning, skylla på varandra, låtsas som att det regnar och gå vidare till nästa bubbla. Och så fattiga kommuner. Alltså om man bara tittar på Gällivare som nu är i strid med LKAB, där de liksom köper in de här husen som ska ner i djupet och rivas för ingen peng alls. Och kommunen är så fattig, de har inte råd att bygga upp det som försvinner. Alltså Kiruna, alltså vad står man inte ut med det? Man flyttar en hel stad egentligen. Mm. Och nu har man säger sig hitta en ny stor fyndighet som hotar väldigt mycket stora marker med samisk och liksom naturvärden. Och de är bara igång och gnuggar händerna och nu ska vi ha pengar och nu ska vi anställa utländsk expertis och nu ska vi gräva. Ja, och nu ser vi ju, det är ju en plundring av Norrland tyvärr som sker. Titta på Örnsköldsviks kommun. Det finns miljardbelopp som de får dra efter sig och politiker sen får i uppgift att flytta runt mellan olika konton och strukturer och höja taxor på sopor eller vad det nu kan vara som sätt att försöka och täcka upp för det här. Så att Norrland är tyvärr den stora förloraren på de här grejerna. Tyvärr. Och man kommer ju ytterst att få elpriser som Skåne om de här grejerna sjösätts.
Ja, de ligger ju redan nu väldigt högt. De har ju ungefär samma elpriser som i övriga landet. De kan vara lite lägre, men de, redan nu så verkar det... Alltså, för första gången... Alltså, jag har följt Norrland länge och vattenkraften, men för första gången någonsin så säger man nu så här att en orsak till de höga elpriserna, det var att liksom isen nu tog fäste i älvmynningarna. Det har den gjort sedan generationer tillbaka, och vi har aldrig talas om att isen skulle vara ett problem liksom. Här kan jag blanda in statistiken, för jag råkade kolla den i morse av andra skäl. Och det är att om vi hade likadant elpris i hela Sverige, 35 öre kilowattimmen för 3-4 år sedan sådär. Nu har vi dubbelt sökt elpris i hela Norrland, och vi har fyrdubblat det priset från Dalälven och söderut väsentligen. Mm. Så att även Norrland har alltså fått fördubblade elpriser, trots att de är stora elexportörer. Mm. Nej, det är många människor som har problem där nu. Omställningen måste få kosta, eller vad säger de? Ja. Alltså det är sorgligt, är det. Och jag har underskattat vindkraftens roll i det här. Jag har aldrig varit något stort fan av vindkraft, men de här effekterna av det, eller bristen på effekt kanske man ska säga, de hade jag inte tänkt på tillräckligt. Men där har vi återigen med Maud Olofssons son, är ju en vindkraftsmiljonär, så att det är eliter och familjeband på ett sätt som är ganska kladdigt när man tittar på det. Dagens Industri hade ju en artikel, eller någon vecka sedan, där de tog vad Thomas Östros har gjort. Nu ser vi återigen vad de gör, ex-politikerna. Han sitter ju nu då i Europeiska investeringsbanken. Och där visar ju Dagens Industri att han beviljar ju stöd till tidigare regeringskollegor. Vi ska se här vad de säger. Han har ju skickat pengar till bolag där Björn Rosengren, Per Nuder och Anders Sundström har intressen. Så att socialdemokratiskt kontrollerade bolag har ju fått oproportionerligt mer pengar ifrån Europeiska investeringsbanken på det här sättet. Och då kan man ju ta det här H2 Green Steel då, som har fått, vad jag förstår, 3,5 miljarder euro i en garanterad kreditlina ifrån Europeiska investeringsbanken, där alltså Thomas Östros sitter. Anders Sundström äger aktier i detta H2 Green Steel och har fungerat som rådgivare åt dem. Så det här är alltså, om jag förstår det rätt, lån som är riskfria. Det vill säga, du behöver inte betala tillbaka dem om det går åt pepparn för dig. Vad ger det till en private equity riskkapitalist då, som Harald Mix? Jo, han får sin hävstång som han alltid har jobbat med framgång. Men han får den utan någon nedsida. Han kan putta in ett par hundra miljoner i detta och sen ha en exponering som är 40 miljarder. Och det är alltid problemet med en hävstång. Det är att om du lånar pengar och sen går det fel, då står du där och är återbetalningsskyldig. Hur mycket är Harald Mix återbetalningsskyldig om det går åt pipan för detta jätteprojekt i Boden? Inte alls är min gissning. Mm. Utan det här är gratislån till riskkapitalister. Framtidens skattebetalare i andra länder är det som står för notan. Du märker att vi sitter här i studion och du är med på telefon. Vi sitter här och har svårt att hitta ord. Ja, nej, mållös. Jag tänkte bredda lite grann. Du har tittat väldigt mycket på företagsvärlden och den fejkade företagsvärlden, det vill säga påhittade, politiskt motiverade företag och sånt. Jag ser liknande tendenser som du ser, fast inom min gamla hemmaplan, det vill säga den akademiska världen och i viss mån anslagsgivande myndigheter. Det var ju så att 1998 startade man Energimyndigheten i Sverige, och det var alltså en myndighet som hade till uppgift gör vad 17 som helst, bara vi kan lägga ner kärnkraften. Och de har alltså haft flera
flera miljarder om året, ett par tre miljarder varenda år nu under decennier, till att sprätta väg till precis vad som helst som leder till att man kan lägga ner kärnkraft. Och nu har vi då Hybrid har nyss sökt 6 miljarder där för att komma vidare och så. Det är ju enorma summor vi pratar om här. Och det här har inte bara korrumperat företagsvärlden, det har korrumperat högskolorna också. För det betyder att om du, bara som jämförelse, den senaste utlysningen på Vetenskapsrådet, all forskning inom all teknik plus all naturvetenskap, fysik och kemi och biologi, hela rabbet, det var 1,3 miljarder. Och Energimyndigheten alltså ungefär dubbelt så mycket som det, bara till sån energiforskning som ska leda till att man kan lägga ner kärnkraften. Det här gör ju då att de som sjunger med i det hallelujat ute på tekniska högskolor, de får ju då radikalt mycket mer forskningsanslag än de som har en mer öppen ansats. Och i längden blir ju det att ja, men de kommer ju få ut mer publikationer och fler doktorander. De får ett bättre CV och då vinner de tillsättningarna av professorer. Och nu ser vi det, vi har en hel kader utav professorer på tekniska högskolor som alla har varit med i den här sortens projekt och varit inblandade i Gobigas, Göteborg och allt möjligt annat. De sjunger ju det här korrumperade halleluja till hela bunten. För att inte tala om vindkraftsprofessorerna. Ja. Ja, så man har ju lyckats köpa väldigt mycket teknisk forskning i Sverige och man har liksom kapat universiteten. Det här är ju någon slags hjärntvätt man ägnar sig åt med hjälp av frikostiga forskningsanslag till den som sjunger med i sången. Ja, så är det. Och ja, om jag försöker addera något här bara till analysen, så är det att det här har ju skett i kombination med att basanslagen, fakultetsanslagen, har stramats upp ordentligt. Alltså i mer än 20 års tid så har mängden statliga medel som går in i universiteten, som är så att säga icke-öronmärkta, som är fri hopp och lek, har bara skruvats åt och skruvats åt och skruvats åt. Och forskare får antingen undervisa eller så får de söka medel. Och det här är ett mantra på alla högskolor, vilket jag förstår avdelningschefer, prefekter, rektorer, dekaner. Men det är ganska demoraliserande att på avdelningsmöte efter fakultetsmöte efter avdelningsmöte, det enda du får höra är att du ska söka pengar. Jaha, men när ska jag forska då? Så att du har vridit åt det här som är gör vad du vill forskningen. Den finns knappt längre. Utan vill du hålla på med gör vad du vill forskning, ja, då får du undervisa ihop pengar för din lön. Med att de här jättepengarna kommer ifrån Energimyndigheten. Och de har ju ofta då budget så att man kan ha tiotals miljoner. För en myndighet som kan lägga 200-300 miljoner eller 900 miljoner på en demonstrationsanläggning för SEKAB, det är ju 40 miljoner, det är ju inte alls särskilt mycket. Så att jag har ju själv sett på olika högskolor. Det en vanlig liten avdelning med 5-6-7 forskare och sådär, lever en tynande tillvaro. Och sen kommer det bara plums rakt ner i potatismoset, så kommer det liksom 20 personer med pengar från Energimyndigheten och bara tar över en hel avdelning. Och vem säger nej till det som avdelningschef? Eisenhower, när han avgick som president i USA, då varnade ju han då som gammal militär för det militärindustriella komplexet. Och jag som före detta forskare varnar ju då för det forskningsindustriella komplexet. Och jag ser ett problem här, va? Och det är att nu har man strukturen att alla ska vara med. Det vill säga, för att få EU-pengar så måste du ha finansiering från typ Energimyndigheten och då ska det helst vara något företag med och så ska helst universitetet stoppa in lite grann. Det här gör ju då att man bygger strukturer där alla ska vara med och då kan ingen stå bredvid och säga vad håller ni på med? Och jag har ett jättebra exempel på det, jag ska inte nämna personens namn, men det här slår ju in då även på de som kommer från näringslivet men som sen sitter på tekniska högskolor och rattar de här stålarna. Jag och några kollegor till mig, vi ställer ju då frågan, okej, nu ska ni köra vätestål här uppe i Norrland och ni behöver lika mycket el som era Finland. Var ska elen komma ifrån? Och direkt svaret var,
ni är mot den gröna omställningen istället för att svara på frågan hur ska ni lyckas med det hela. Och sen kommer alltså en av koryféerna då på KTH och säger att de personer som ställer såna här frågor, de borde aldrig någonsin få forskningspengar igen. Det är ju skrämmande. Ja, ja det, hur så... vågar du ställa frågan? Varifrån ska 80 terawattimmar komma? Ja, det är ju inte lite, nej. Och Boden, alltså, de ska nej, väl de... ha 10 terawattimmar till 25 eller 26 är det väl? Ja, de ensamma behöver Stora Lule älv. Ja. Ja, de ska ha Lule älv ungefär. Mm. Det är ju ett komplext det här som har växt fram och trippel Helix eller trippel Felix som jag brukar säga. Det är ju värre än dubbel Felix då. Jag är ju gammal misslyckad tennisspelare så jag gillar ju trippel Felix då. Det är ju när du tittar på trippel Felix, det vill säga stat, akademi och näringsliv ska samverka då. När du börjar skrapa på ytan så ser du att stat, ja vad är det? Ja, det är skattemedel. Akademi, vad är det? Ja, det är skattemedel för staten. Ja, och näringslivet, vad är det för det mesta? Ja, det är kommunal eller statliga bolag. Det är staten, me, myself and I, va? Staten och staten i en järntriangel. Och ja, vad ska man kalla det om inte planekonomi alltså? Och kopplat till det så får vi ju de här, den här konsensuskulturen och att man ska betraffas socialt om man avviker. Plus då att det blir ju en mycket oväsentlig del propaganda, rent ut sagt får vi kalla det. Så när Energimyndigheten har gjort sitt fantastiska klavertramp då, den här miljarden under Maud Olofsson rakt in till Per Karstedt och Sekam som sen blir detta moras, då skriver man i sitt årsredovisning för 2011 och den släpps ju då i mitten av 2012 tror jag. Detta var ett excellent program och en fortsättning på en nivå som är åtminstone lika hög som under de gångna åren rekommenderas starkt. Man tar i så man kräks helt enkelt. Man bara tar i ända ner från knä. Men det här hör inte hemma i ett fungerande samhälle. Att de kan komma undan med det här, det är enastående. Ja, Sekab där, Etanol Jesus företag, de får fortfarande stöd? Jo. Ja, jag visst. Det rullar på och det här är en annan sån favorit. Man gräver och rotar så ibland hittar vi de här citaten som får en att verkligen tappa hakan. Och det är ett citat i Jan-Josef Allehanda som är: "Härvan tar aldrig slut." Citatet är från 2011. Man får bidrag än idag. Den tar aldrig slut. Jag börjar ju tänka på det som det här är inte gröna bubblor. För en bubbla den har ett start och ett slut. Att det briserar, det är borta, finito. Men det är det ju inte, det är gröna zombies. Ja, jag är beredd att hålla med. Det... Hörru Christian, du är en kreativ person. Hur får vi slut på det här samtalet så vi inte blir kvar i en vecka till? För det tycks ju finnas oändligt med material att gräva i här. Hur rundar vi av det här? Fråga mig inte om agroetanol mer, för då fortsätter jag. Kan jag sluta? Och inte gobigas heller. Det finns många gröna bubblor att roa sig med. Jag försökte summera mina lärdomar här i 5 punkter. Och det första är: den som inte bör påverka politiken har ofta störst incitament och bäst förmåga att påverka den. Så det är det som är de här olika mer eller mindre kleptokratiska strukturerna som växer fram. Ingen risk är för stor när någon annan betalar. Nummer 3. Offentligt ägda bolag är en grogrund för gröna bubblor. 4. Ingen ställer kritiska frågor förrän det är för sent. 5. Det som låter för bra för att vara sant är ofta för bra för att vara sant. Vad ska vi göra åt det här? Ja, det är ingen liten drake vi har att jobba med. 1000 miljarder euro nerifrån Bryssel. Mycket av detta, när vi börjar prata om det i Sverige, då är vi är trea på bollen i bästa fall. För att allting är redan färdigt i Bryssel. Och där är det en Green Deal och det är von der Leyen som egentligen är en mittenpolitiker som har blivit hijackad av de gröna i Bryssel. Ungefär som Socialdemokraterna har blivit i Sverige. Som driver igenom det här. Green Deal är up and running.
Vi måste ner i Bryssel och göra skillnad där. Vi behöver systematiskt beskriva, dokumentera alla dessa haverier, förklara mekanismerna bakom. Och tyvärr måste vi nog ha en mycket mer EU-kritisk ansats framöver, tror jag. Ja, jag tror att vi kommer att få det, för bara elpriset och liksom hur man har överlåter det på börsen och på marknaden gör ju att människor håller på att få nog. Och jag tror att det kommer att komma en större EU-kritik också utifrån svenska politikers. Jag vet inte om de har sagt nej till någonting annat än snuset möjligtvis. Nej. Jag tror inte det. De säger ja till allt. Till och med Tobinskatten som de sa att de skulle säga nej till, sa de ja till. Ja, Bryssel har ändrat sig under de här åren. Det var en annan grej med östutvidgningen, Maastrichtfördraget, 90-talet, de fyra friheterna, inre marknaden. Det har hänt någonting med Bryssel, inte minst sedan britterna lämnade. De motade nog bort en del av det allra värsta. Men nu är det fransk, tysk, korporativistisk, etatistisk storpolitik. Och den sjunger uppenbarligen väldigt väl i kör ihop med svenska drömmar om att vara världsledande inom näringar som inte finns. Ja, och sen tar other people's money slut en vacker dag. Det är det som hindrar från att fortsätta. Ja du Christian, vi ringer för en uppföljare den dag other people's money har tagit slut, så får vi ta och titta på ruinerna där. Tack för att du ville vara med och dela med dig av dina erfarenheter och insikter. Tusen tack Christian. Lotta, ja. Jan, tusen tack. Mycket trevligt samtal det här. Vi hörs framåt. Ja, det gör vi. Det gör vi. Ha det bra. Ha det bra. Hej. Hej.